Kompisarna Ida och Sofie, de tyckte inte att man pratade om ungas ångest och psykiska ohälsa tillräckligt mycket. Så de tog saken i egna händer och startade en podd, Ångestpodden. Och deras mål var att de skulle ha 500 lyssnare i veckan. De fick 15 000 lyssnare i veckan och ni startade podden i januari. Eller hur? Stämmer. Pang, sa det bara. Välkomna hit, Ida och Sofie. Tack. Tack så hemskt mycket. 15 000 lyssnare. Vad säger det, tycker ni, om den psykiska ohälsan bland ungdomar i Sverige? Alltså, det säger ganska mycket, men främst tror vi det är att man behöver en plattform på internet där man känner igen sig, som inte bara målar upp den här perfekta bilden som Facebook och Instagram gör ganska bra redan. Så, ja. Vad pratar ni om i podden då, Ida? Tyngden ligger ju vid psykisk ohälsa hos unga och vi kan ta upp allt ifrån anorexia till bulimi eller depression. Men vi har även valt att så här blanda ämnen som ofta är jobbiga när man är ung, men som man tänker men inte riktigt pratar om. Så vi kan prata om krossade hjärtan eller misslyckanden och hur det kan kännas inför ett jobbigt prov. Mm. Har ni hittat det här någon annanstans? Eller är ni liksom först med den här idén överhuvudtaget? Alltså, när vi kom på idén så fanns det typ ingen annan podd som pratade om psykisk ohälsa. Men samtidigt som vi släpptes så släpptes det lite fler poddar. Men de är ganska så medicinska. De är jättebra, vi lyssnar på dem själva såklart, för vi lär oss jättemycket av dem. Men det som skiljer oss från dem är att vi försöker liksom prata om psykisk ohälsa på ett lättsamt sätt. Vi är väldigt noga med att säga det också, att så här, vi är inga psykologer eller doktorer, men vi är unga i dagens samhälle och vi tycker att psykisk ohälsa borde lyftas så mycket mer än vad det gör. Och därför vill vi tillsammans med lyssnaren lära oss om psykisk ohälsa och ta reda på hur diagnoser ser ut och varför problematiken finns. Mm, jag tycker det är fantastiskt. Vad har ni fått för reaktioner? Väldigt mycket reaktioner, men det är ju främst bra såklart. Väldigt många som hör av sig och säger att genom att lyssna på er podcast så har jag vågat ta steget att berätta för mina vänner, min familj. Man kanske har börjat prata om det mer i klassen, liksom i skolan, för att man pratar ganska lite om psykisk ohälsa överlag i skolan. Precis, och sen det är många som precis som vi så här, vågar ifrågasätta skolan. Bara, varför har vi ingen kurator som är här varje dag? Varför är bara vår kurator här en dag i veckan exempelvis? Så reaktionerna har ju verkligen varit bara positiva och verkligen så här, fler vill engagera sig och det är jättekul. Varför pratas det så lite, tror ni, om psykisk ohälsa i skolorna och bland ungdomar? Men just för att det är så tabubelagt. Jag tror mycket handlar om att man vet inte riktigt kanske vad man ska sätta ord på, alltså hur man ska sätta ord på vad det är man känner. Och när man känner så himla mycket och så himla starkt så tror jag att det ibland kan bli för mycket. Och då vågar man liksom inte prata om det, för det känns så naket och kanske blottande att så här berätta att jo, men igår fick jag en panikångestattack eller så här, jag har lidit av en depression. Att det känns så himla stort, för fortfarande i vårt samhälle så är det så dramatiskt med psykisk ohälsa. Och det är det vi vill få bort. Vi vill avdramatisera allting kring psykisk ohälsa. Att man ska våga prata om det man bär inom sig. Ja, och också om någon väl skulle få för sig att prata om det så ska det inte vara så att de anhöriga inte heller vet vad de ska säga, för eftersom man pratar så lite om det, eftersom det är så mycket tabu kring det, så att om det är någon som väl öppnar sig så är det ofta så att omgivningen inte vet hur vad de ska ge för respons. Mm. Pratar ni om det också? Omgivningen kan ge för respons? Ja, absolut. Ja, det är fantastiskt bra. Och Ida, du drabbades ju av panikångest när du gick i gymnasiet. Exakt, det stämmer. Berätta, hur yttrade den sig? Jag har alltid varit en person med väldigt höga krav på mig själv och alltid velat prestera. Det känns som det ligger liksom i min natur att jag vill göra det. Och det har jag alltid tänkt som så här, men det är väl positivt, det är väl bra och det kommer gynna mig hela livet. Men tredje året på gymnasiet så blev det helt enkelt för mycket. Man står inför många val och det är mycket så här, i sluttampen i skolan och så vidare. Så då fick jag panikångest helt enkelt av för hög press på mig själv och stress. Och hur det yttrade sig som panikångest gör, alltså hjärtklappningar, svettningar. Det blev ju väldigt, så här, inför olika situationer så blev det väldigt jobbigt. Men när förstod du att det var det? Det tog ganska lång tid. För jag sökte vård alltså många gånger för just panikångestattacken, men då visste inte
någon läkare vad det var. Det var så här, alla prover är bra, du är frisk. Mm. Till slut så var det då en läkare som bara, fast jag tror det här handlar om stress. Hur är det egentligen i skolan? Kan du lugna dig när det kommer till prov? Så här. Ja, det tog kanske 2 år nästan innan någon kunde sätta sig. Ja, men det är panikångest du har. 2 år? Mm. Men sen fick du hjälp, KBT-terapi, som hjälpte dig jättebra. Ja. Men det här måste ju vara en väldigt bra erfarenhet som du kan ha med dig in i podden, eller hur? Ja, absolut. Mm. För det är som en psykisk ohälsa, även om problematiken ser annorlunda ut. Det är jättestor skillnad på anorexia och panikångest. Men man kan ändå identifiera sig så himla mycket med personer som har lidit av psykisk ohälsa. Och även om man som Sofie inte alls har lidit av psykisk ohälsa så kan man ändå se sig själv i liksom ångesten eller i att inte må bra. Ja, det kan nog alla känna igen sig i. Mm, precis, eller? Så det är därför vi väljer att lyfta sådana ämnen också. För att vi vill att alla ska kunna känna igen sig i vår podcast. Och liksom för att lyfta intresset på de ämnena som kanske inte alla kan känna igen sig i. Men alla kan drabbas. Det kan drabba exakt vem som helst. Exakt, det är inget fel på dig och du är inte ensam. Nej, precis. Exakt. Och hur ska man som närstående agera tycker ni? Om man har en tonåring hemma som verkar må dåligt och få ångest. Alltså våga prata men också våga söka hjälp ganska så tidigt. Man behöver inte vänta tills man har gått ner 20 kilo för att man kanske inte äter för att man har problem med maten. Utan så fort man får de tankarna så ska man våga söka hjälp. Och det ska inte vara så att någon förminskar dig för att det kanske inte syns på dig utåt att du mår dåligt. För att man kan liksom se frisk ut. Men precis, man mår inte bra i själen. Det är likadant som en depression som vi brukar säga. Man kan inte vara för lite deprimerad. Liksom. Mm. Känner man att ja, men det här känns inte helt okej. Det är jobbigt att gå upp på morgonen och ta mig till skolan. Då ska man söka hjälp. För den hjälpen finns. Känner ni nu att ni brinner för det här? Det här är det ni kommer att ägna er åt i livet. Ja, absolut. Mm. Verkligen. Mm. Känner ni gör skillnad där ute för många? Ja, det tycker jag. Ja, jag hoppas verkligen det. Mm. Men när de vänder sig till er, då är ni noga med, antar jag, att säga att ni inte är professionella. Slussar ni folk vidare då, eller? Ja, det gör vi ibland. Alltså, när vi känner att vi får mejl kanske så vi inte riktigt vet hur vi ska svara. Vi svarar absolut alla som skriver till oss svarar vi. Men ibland känner man kanske att det vi skriver, det hjälper säkert, men det är inte tillräckligt. Mm. Så då kan vi ju slussa vidare. Mm, jag tycker ni gör ett fantastiskt jobb. Tack. Heja er, tack. Säger jag, Ida och Sofie. Jag är så glad att ni kom hit och berättade om det här. Vi är glada att vi fick komma. Ja.